Hi, this is Bruce Kulick, and you're listening to Alex Room Service. God afton. Välkomna till Room Service. Jag hade egentligen tänkt köra en osminkad podd idag, men jag fick lite feeling. Eftersom det finns en YouTube-kanal som heter Kiki, Bettan och Lotta, som väldigt ypperligt håller på att ladda upp gamla Kiss-konserter, ljudfiler då. Och Kiki just nu är i mitten av Dynasty-turnén 1979. Så fick jag lite feeling på den turnén och tänkte att den har jag inte tänkt på länge, sådär djuptänkt. För något år sedan, ett och ett halvt, så hade jag och min kära vän och kollega Carl Linnaeus en föreläsning om Dynasty-turnén i Malmö. Och det var en väldigt rolig föreläsning, för det hade dykt upp lite nya papper och grejer om hur turnén var tänkt att vara och så vidare. Men samtidigt så Dynasty-turnén för mig de senaste 20 åren har varit, ja men det är den sämsta turnén från den tiden jag tycker bäst om. De som känner mig vet att mitt Kiss-intresse och mitt samlande sträcker sig mellan åren 1973 och 1995 ungefär. Och sen har jag en liten bubblare på att jag tycker det är roligt ända fram till 2001. Och sen trillar mitt intresse bort mer eller mindre. Inte helt såklart, det här är ju en del av vårt DNA allihopa. Så att det är klart att jag kollar vad de gör även idag. Och har sett dem live sen dess. Men om man ska fundera på den tiden som jag tycker är magisk, om man säger så, så är det fram till 95. Och sen var det väldigt roligt att vara med om Reunion. Och sen var det väldigt konstigt att vara med om Psycho Circus. Och sen var det väldigt underligt att vara med om en farvälturné som inte var en farvälturné. Och sen efter det så tröttnade jag lite. Men det lämnar vi därhän. Jag har alltid är fel ord. Jag har funderat då mycket på Dynasty-turnén. Och är det den sämsta turnén? Ja, det får man väl ändå säga. De fick väldigt hybris 1979 och tyckte att nu har vi inte spelat live på ett år, då kommer ju alla att älska att vi kommer tillbaks till scenerna. Problemet var att på den tiden så funkade det inte på det sättet. Utan Kiss var ju inte döda, men passé när de väl återvände till scenerna. Peter Criss var inte nöjd med sin tillvaro alls på något sätt, och det märktes med all önskvärd tydlighet på konserterna. Och bandet hade stagnerat rätt ordentligt trots alla då idéer på hur scenen skulle kunna vara och hur showen skulle vara. För det här var ju superkiss, det var ju något annat än det gamla dåliga B-kiss eller vad man skulle kalla det för. Det här var ju superkiss, som Kiss själva kallade det, med kringresande tivoli och så vidare. Så jag satte mig ner och funderade ut, jag vill hitta 10 grejer med Dynasty-turnén som jag tycker är bra. För det finns ändå bra grejer med Dynasty-turnén. Och några av dem var väldigt enkla, väldigt tydliga. Och några av dem fick jag fick faktiskt fundera lite, eftersom på många sätt så sätter ju Dynasty-turnén ner foten lite. Det blir ju grunden för det som jag sen uppvuxen med. Medlemsbyte, osminkat, annan sorts musik och så vidare. Men samtidigt så 1979 tänker man inte så, utan då tänker man det här är den naturliga utvecklingen. Bättre än så här har vi aldrig varit. Fast det måste ha varit väldigt tydligt i replokalen att trummisen inte riktigt håller måttet längre. Men 10 punkter har jag. Och jag tänkte jag får prata lite om dem. Så jag kan inte bara säga punkterna, för då blir det en kort podd och sen så blir kaffet kallt direkt. Men jag börjar med den initiala tanken. Punkt nummer 1. Som är bra med Dynasty-turnén, det är den initiala tanken. Det finns då som sagt ett turnéprospekt, ett dokument på 25 sidor eller någonting, där en kille som heter, är det Mark Rabbits? Ja, det är det väl. Bara kväker ur sig grejer. Hur scenbygget skulle kunna vara och hur mycket laser de ska ha, och att Dr. Doom kommer ut på scenen och att man skjuter ner ett rymdskepp med laser och att det kommer ut som en rymdmän då ur det, och att Peter Criss ska vara med om en stor magisk, vad heter det, transforming. Han ska förändras till en riktig panterkatt då bakom en skärm. Och, alltså det dokumentet skulle man egentligen gett ut som bok, för att det är fruktansvärt underhållande läsning.
Sen är det ju faktiskt så här att man snodde några av idéerna. Att någon flyger, ja det hände ju. Att någon skjuter laser med ögonen då efter filmen. Det hände ju en gång eller två. Aldrig på scenen på riktigt utan i repetitionerna. Och inte ens innan, i repetitionerna utan det var verkligen... Här är maskinen, testa. Nej, den vill jag inte använda. Kostade hur mycket som helst och blev väldigt tråkig. Sen har vi har även ett möte någonstans 78 redan tror jag det är. Eller är det i början av 79? I början av 79 är det nog när man börjar prata om scenen. Och vi ska ha massvis av laser på scenen. Och då är det en enda människa i bandet som reserverar sig. Och det är faktiskt Peter Criss som säger, ja men... Elo och Genesis och de har ju oändligt mycket större laser än vad vi någonsin kan åstadkomma. Måste vi tävla med dem? Men då blir han helt nedröstad av både bandmedlemmarna och av alla folket runt omkring. Vi är Kiss, vi är störst, vi ska ha den största lasershowen. Nu fick de inte det, de hade laser på en spelning och det var Lakeland 15 juni, första giget. Sen tog de bort den för den funkar inte. Så där var ju Chris lite om sig och kring sig. Men den här tanken om Dynasty, att nu in i Helsikes bomber och Jäsikens Amalia så ska vi visa att vi är fortfarande lika störst som vi var för ett och ett halvt år sedan. Och den måste man ju uppskatta, det går ju inte att säga att det var en dålig tanke. Sen att detaljerna kanske inte blev som de skulle och att historien i efterhand har visat sig att det funkar inte. Det är en helt annan grej, men man kan ju inte gå in i ett prospekt och tänka att det här blir nog lite sådär. Men vi gör den då. Nej, men det här kommer aldrig att gå, men det är väl lika bra att göra det. Så kan man inte gå in. Utan de gick in och tänkte, vi är superkiss, nu ska vi spränga världen. Och så sprängde de bara Uddevalla. Vi kan säga Uddevalla. I jämförelse då, jag har inget emot Uddevalla. Jag har varit där och ätit på restaurang Pingvin. Så jag har nog varit med. Punkt nummer två. Vi går till scenbygget då. För scenbygget är ju fantastiskt. Och det vet jag inte om alla håller med mig. Men idéerna kring detta var då upp med alla högtalare i taket. Vi ska köra in the round. Så man bygger en scen som är lite diamantformad, om man ska säga. Och tanken är att man ska kunna spela in the round så att alla ser detta. Nu blev det inte heller riktigt så. Scenen var i diamantformad och högtalarna var upphissade i taket. Men man höll sig ändå på scenen och hade en front stage. Liksom att här är jag och tittar rakt ut över publiken. Vilket ju blev tråkigt för de som köpte biljetter bakom. Därför att de fick se ryggarna och baksidan av scenen. In the Round var ett koncept som hade använts redan. Och samma år användes av Yes bland annat. Och har använts många gånger sedan dess. Med både fördelar och nackdelar. Trycket blev ju inte detsamma. Men samtidigt, ja, hade de gjort detta ordentligt och satt scenen i mitten av arenan istället för vid en kortsida som man nu gjorde. Så kanske det kunde ha blivit fräckt. Jag vet inte. Jag tycker scenen är vrålsnygg. Verkligen ursnygg. Och tittar man på Largo 79-filmen som man ju med fördel kan ha i bakgrunden när man lyssnar på denna podden. Så ser man ju inte så mycket av den. Man ser det ju mest som en scen, en vanlig scen. Med en front framåt. Men tar man lite sån här privatbilder. Eller folk som har suttit i publiken. Så ser man ju hur otroligt stor den är. Där var ju liksom en hel by under till då. Med backstageområde och så vidare. Där man kunde sitta. Eller där folket då satt. Under solorna och så vidare. Och ljuset är också diamantformat. Följer scenkanten perfekt. Det är en väldigt vacker scen. En estetiskt tilltalande scen. Med många spännande hemligheter, så det här som att Gene flyger och sånt måste ju ha kommit som en fullständig chock för folk. Att han flyger rakt upp i ljusriggen och sjunger en låt där uppe, det hade ju inte hänt tidigare med något band, vad jag vet. Jo, Genesis 74, där flög han ju på Academy of Music, Peter Gabriel. Ja, för er som inte känner till Genesis så hade det aldrig hänt tidigare. Så kan vi säga. Vi får vara lite diplomatiska här, vi måste ändå, det är positivism vi tänker, det är 10 bra grejer med Dynasty-turnén. En grej till som är bra, punkt nummer tre, öppningslåten. Under många år hade Kiss varit rätt statiska. Juice var öppningslåten under de första 3 åren, typ. Och efter den blev det Detroit Rock City och efter den blev det I Stole Your Love på hela turnéer. Så att nu var det dags att tänka lite nytt.
Och då rotar man fram dels en låt som inte är sådär vansinnigt mycket spelad. Den spelades ju 76 då när Destroyer kom. Och sen togs den bort när Rock'n'Roll Over kom. Sen togs den fram till Alive 2-turnén 78 eller sent 77. Så den är inte jätteöverspelad. Och framförallt är den ju aldrig påtänkt som introlåt, vad jag vet. Och helt plötsligt så har vi det här. Hela öppningen är ju jäkligt snygg, att alla medlemmarna kommer upp på golvet i sitt ljus. Ace går ner center stage och sätter igång tonen. Och så smäller det bomber liksom när, på varje takt. Ja, jag tycker det är strålande. Texten är ju dessutom genialisk att ha som öppningslåt. Eftersom den sätter tonen lite för kvällen. Sen är ju Pauls gitarrljud ingen jättehöjdare och så vidare. Det hörs ju tydligt på Largo 79-filmen bland annat, men återigen, det lämnar vi där hem, för nu är vi glada och positiva. Och det är ju en fantastisk låt, tycker jag. Och scenen är skitsnygg då. Bomberna kommer på rätt ställe. Paul och Gene bulsar. Ja, det är det de gör. De bulsar ner för scenramporna då. De har stått uppe på högtalarna. Nej, det är så jäkla snyggt så det finns inte. En fantastisk öppningslåt för denna turnén. De försökte med att återuppliva detta 1995 i Japan. I Australien också kanske. Framförallt i Japan, det är där jag minns ifrån just nu. Och det funkar inte på samma sätt. När du inte har showen till att backa upp det så funkar den inte jättebra som öppningslåt. Utan där var det bara Bruce. På Central Stage så satte man igång låten. En jättebra låt fortfarande. Och välspelad. Men tyvärr tyckte inte jag att den funkar 95. Av olika anledningar. Står inte det. Vi ger oss raskt an till punkt nummer 4. Och det här är en sån liten vattendelare. Alltså nu får ni vara med mig här. För det här är mina åsikter och de står jag för. Och de är korrekt. Så ni som tycker något annat. Ni får tycka något annat. Ja, ni kan ju tycka det i ett kommentarsfält om ni vill. Men ni har inte rätt för det. Så att det spelar ingen roll. Farten på låtarna. Har varit väldigt mycket snack om det, att på 80-talet gick ju Kiss-låtarna så fruktansvärt fort och det var ju Eric Carrs fel, bla bla bla. Nej, det var inte Eric Carrs fel, och farten på låtarna började öka redan på sommaren hösten 77. Våren 78 går låtarna fortfarande fort, men inte överdrivet fort. Dynasty-turnén 79, då jäklar i min lilla låda. Firehouse går ju i en version som så fort har de aldrig spelat den. Man tappar lite i svänget. Det gör man. Men det hade ju bandet och Peter Criss redan gjort. Och jag måste säga, jag gillar farten. Jag gillar farten oändligt mycket mer än vad jag gillar inte farten som kom efter 1996. Att lyssna på I Want You från den Aerosmith-turnén när Kiss var förband till Aerosmith 2003. Jo, de var förband. Att lyssna på I Want You från den turnén, det är ju omöjligt. Eller de körde ju Making Love en runda på Psycho Circus innan de tog bort den av helt förklarliga skäl. Det är ju som att lyssna på sås som torkar. Det går så sakta. Och då har jag oändligt mycket hellre den här fartiga versionerna med lite tempo och lite ös. Sen att det går för fort ibland så att vi somliga i bandet inte riktigt hänger med. Ja, och det är ju sånt som gör inspelningarna lite intressanta när man då sitter där och lyssnar och tänker att jaha, nu har vi en gitarrist som är i en annan kommun här och har missat någonting. Men, ja. Men punkt nummer 4, farten på låtarna. Jag är väldigt nöjd med det, farten, och jag tycker att det funkar bra. Skulle väl vara Detroit Rock City kanske som inte funkar riktigt, därför att det är av många anledningar, men den är ju lite komplicerad jämfört med Call of Duty och Firehouse. Och då gäller det att hålla ihop det om man ska köra den. Och det lyckas man inte riktigt med, kan jag tycka. Men strunt i det, jag gillar den likväl. 4 punkter hittills. Jag vet inte om någon har hållit med mig på någonting. Och som sagt, ni får gärna kommentera detta någonstans om ni känner för det. Det finns ju Facebookgrupper man kan vara med i. En som heter Life in the Woods och en som heter Kiss Nerds in Sweden. Och sen har vi ju de norska, The Kiss Bastards of Norway. Det är väl en till, Kiss Army Norway finns också. Så att ja, in och kommentera någonstans om ni tycker det är spännande att kommentera. För det är alltid roligt att diskutera. Om det är det som blir av, om det inte bara blir trams. Men strunt i det. Vad har vi med? Punkt nummer 5. Och det här är ju nog det bästa. Låtarna från soloskivorna.
Det här var ju testat redan 1976 med ett band som heter Yes, när en massa medlemmar i bandet hade släppt soloskivor. Och de gick ut på en sommarturné och körde då en låt från varje soloskiva, och det funkar inte alls. Så man strök dem efterhand och la in vanliga Yes-låtar. Det var exakt samma grej som hände med Kiss 3 år senare. De hade ju vars en soloskiva och valde ut i vissa fall underliga låtar från de här. Jag kan tycka att Ace New York Groove, helt förståelig, för den var ju en singelhit. Trist att det inte var hans egna låt. Det betyder att de två låtar han faktiskt sjunger här är ju covers. Men i alla fall, det var en stor hit och det är klart man ska köra den. Och Peter Criss, Tossin' and Turnin', också en cover där. Varför då? Det fattar jag inte riktigt. Varför kör de inte Hooked on Rock'n'Roll? Den hade väl funkat hur bra som helst. Och hade det handlat om skivförsäljning och köpa skivor och så, det hade varit verkligen ett perfekt litet reklaminslag på konserten. Istället valde man då en cover på en 50-talslåt, och jag gillar versionen som Kiss körde, inte det, men den är inte jättesvängig, tyvärr. Jag hade även velat höra I'm Gonna Love You där, men det fick han ju. Det var någon som bestämde någonting som inte blev bra, tyvärr. Och Paul då, där har vi också lite konstigt att man inte kör... Jag fattar att man inte kör Tonight You Belong To Me, sådär, den är ju lång, om inget annat. Men Wouldn't You Like To Know Me eller It's All Right, det är ju perfekta låtar för en Kiss-spelning. Men då tar man Move On, och jag gillar Move On ändå, men... Ja, lite konstigt låtval. Ingen omedelbar hit, om man säger. Jag vet faktiskt inte riktigt hur de tänkte. Den enda som fick låten som passar bäst in så, det var ju Gene som fick Radioactive. Och å ena sidan så är det enkelt, eftersom det var den låten som lät mest Kiss på skivan med produktion och allt. Och den passar ju in, de hade lite strålkastare då som lyste upp bandmedlemmarna med ett grönt självlysande sken. Syns väldigt dåligt på Lager 79, men det syns om man tittar i refrängerna på låten då, och då lite Radioactive, lite självlysande. Så den är helt förståelig, men de andra, Paul och Peter där, är lite trist att de inte vågar ta ut svängarna lite mer, som sagt. Vi kan prata lite om Ace New York Groove där också. Den blir ju en helt annan låt live. Återigen snackade lite med Carl Linnaeus igår, och han menar på att den var lite myspysig och sådär i studioversion, men det är ju inget gitarrsolo eller någonting. Men live fick den ut eget liv, och han skapade ett av hans mest klassiska gitarrsolo, tillika signatursolo. Och så den blinkande gitarren och så vidare. Så att det får man ju ändå säga. En bra version, väldigt bra version. Som vi faktiskt fick på Reunion-turnén. Och där har vi sån, den kan vi prata om någon gång. Varför fick vi en Ace-sololåt på Reunion? Vi fick ju Shock Me såklart, men de kunde ju tagit vilken som helst annan låt från Kiss-skivorna, till och med 2000 Man. Nej, då tar vi en från Ace soloskiva. Det var roligt. Det var nästan som att få se Dynasty-turnén nu, faktiskt. Ja, visst, det är väl för att de säger städernas namn. Det var ju svårt att tränga in Albuquerque i Call on Dr. Love, men man kunde ju peta in den i New York Groove och så var tillbaka i Stockholm eller Bratislava eller var vi nu är någonstans. Ja, det måste ju vara därför. Ja, men där hittar vi en tanke. Det var ju spännande. 5 punkterna är. Då tar vi en av punkterna som jag skohornar in lite. Men jag tycker ändå att den har sin validitet. Och det är Gene. Gene 79 är ju inte längre samma demon Gene som 77, 78. Eller framförallt tidigare än det. Gene är ju inte riktigt här. Han har ju nu börjat använda Kiss som en språngbräda till att fungera med Cher och vara på fräcka kändismiddagar i Hollywood. Så att det här att behöva åka till Charlotte eller Savannah för att spela live, det var ju ett nödvändigt ont. Plus att han får ju kicken när han står på scen, men det här med att varför måste vi åka till Bonaland, som man hade sagt i Skåne, det var han ju inte riktigt nöjd med. Och de skrotar ju mycket riktigt många små städer, eftersom de dels krävde att få in den här stora scenshowen och dels tyckte att nu har vi åkt runt och spelat i Boise i hur många år som helst. Nu får de komma till oss. Vilket ju inte skulle betala av sig alls, kan man ju säga. Men
Men Gene är ändå... Han har gått in i en annan roll. Paul har redan börjat axla manteln som bandets ledare tydligt. Och jag tycker inte det var lika tydligt ens på Love Gunsson. Därför att där var det fortfarande Gene som var den som stal uppmärksamheten på scenen. Och fotograferna fotograferade honom mest och så vidare. Men 79 så... Jag vet inte om Paul har börjat känna att det är han som måste hålla ihop den här skutan. Eller om det är han som helt enkelt tycker det är roligast. För soloskivorna visade ju med all önskvärd tydlighet att medlemmarna, oavsett försäljningssuccé, så kan de klara sig själva. Vilket ju har gjort att Peter är på väg därifrån och Ace lika så. Men Paul vill ju ha kvar Kiss. Och Gene, vi vet ju inte var vi har Gene, och det dröjer ju faktiskt ända till 90, 92, någonstans 92. Erics död ungefär 91. Där någonstans innan han börjar vända den skutan. Och vi får inte underskatta det här med att Gene flyger och sådär. Det är ju fräckt. Han spottar blod fortfarande och sen flyger han. Så han har ju fått en bit av scenshowen som är hans helt egna. Men det är låtmässigt jag kan tycka. Han har inte lika många låtar som är hans. Speciellt inte i början av turnén när Ace, eller när Peters låt är kvar. Och när hans egen låt är kvar. För sen byter man ju ut. Radioactive försvinner och byts ut mot Let Me Go Rock and Roll och Tossin and Turning byts ut mot Christine 16. Så det är förvisso att Gene får en extra låt att sjunga där, men det är ändå Paul och Ace som håller ihop detta. Vilket då osökt får oss in på en punkt som jag faktiskt kommer att tänka på, alltså kom på mig själv att tänka på, är den bästa punkten i hela listan. Punkt nummer 7, Ace Frehley. Om vi tittar på Houston 77 så ser vi Ace, det är första turnén han sjunger på, och Houston inspelade 1 och 2 september. Om man tänker att Love Gun-turnén började i mitten av juli så har han alltså sjungit aktivt på en scen i 1,5 månad. Det är fortfarande en väldigt nervös Ace som står där. Inga stora gester, inga leende framför allt. Jag har aldrig sett Ace le på en scen från Love Gun-turnén vad jag vet. Han kör Shock Me pliktskyldigast, men man ser tydligt, han är inte bekväm i detta. Hållningen är liksom lite, vad ska man säga, lite kutryggad och tittar ut blankt ut i intet. 1978 släpper man soloskivorna. Ace får en hit. Ace spelar in en skiva som är den starkaste rock- eller nästan metalplattan stundtals. Tunga låtar och sådär. När då de andras plattor kommer visar sig att det är Ace som har den där rockådran. Jag tycker inte skivan är bäst, men den är ju definitivt klassad som bäst av fanbasen i stort. Men det är ju han som verkligen står för det tunga. Och han får då en hit med New York Groove. Och han börjar ju känna att fan, det går bra nu. Jag kan det här. Och det är väldigt tydligt på Dynasty som en. Han tar plats. Han tar Pauls mick då, en vänster mick till 2000 Man som är hans låt på, istället för Shock Me. Och han är ju, det är ju en av två låtar från Dynasty som han kör live. Det är ju I Was Made For Loving You och sen är det Ace cover på 2000 Man. I övrigt blir det ingenting. Rykten säger att man repade Dirty Living med Peter och lite sånt, men det har aldrig kommit ut någonting som bekräftar detta. Så han får den och han får sin sololåt och det blir en av de två sololåtarna som stannar kvar hela turnén. För där är en ny effekt med blinkande gitarr och han tar plats. Ja, jäkla. Alltså, kör Houston 77 side by side med Largo 79 och kolla på Ace när han sjunger. Det är två helt olika människor. Nu ska vi då inte underskatta influenserna av alkohol och annat som han har petat i sig, men det gjorde han ju redan 77. Kanske för att dämpa en ångest, men 79 är det nu för att förhöja en glädje eller en självsäkerhet. För det är den jag tycker jag säger, självsäkerheten. Att här står en människa på scen som är jäkligt medveten om att jag är bra på detta och jag håller ihop detta. Så det är nästan lite roligt när man ser Paul och Gene då på vänsterflanken, vänsterfiolen där och körar i New York Groove och så. Det är nästan lite fint. Vad var det John F. Kennedy sa? The torch has been passed. Och det är lite Gene har släppt. Den här Destroyer Gene. Titta på Anaheim 76. Han springer runt som en dåre och posar och är demonen.
han håller sig på sin kant och spelar, förutom när han då flyger i sin låt, men det händer inte jättemycket liksom. Men Ace däremot tar ju en helt annan plats. Och det gläder mig, för Ace återigen har alltid varit min favoritmedlem. Så även om han hade sina personliga, eller har sina personliga demoner och problem, så när jag ser bilder från Dynasty-turnén och ser den rykande gitarren som flyger och allt sånt, alltså bara såna grejer, att man har fått uppleva det live också med Kiss, det var svårt att fatta då hur mycket det skulle komma att betyda för mig 20 år senare. Det är nästan lite nostalgisk här. Punkt nummer 7, Ace Frehleys självsäkerhet. Och den tycker jag är, det är det bästa med hela Dynasty-turnén. Riktigt enskilt bästa. För den i sin tur lade sen grunden för alla hans fantastiska låtar på Unmasked. Den lade grunden för Frehley's Comet, när han äntligen blev en soloartist också, eftersom han inte trivdes Kiss, så var det lika bra att han lämnade ju. Det tog lite för många år, men det var väl, allting har en mening förutom Corbin som har 3. Så Ace Frehley, hatten av, och ge mig en kubakola. Ska vi se, det var 7 punkter. Då är vi på punkt nummer 8 nu. Och nu blir det ju då en punkt för Bergdahl, eftersom Dynasty-turnén är så fantastiskt väldokumenterad. Vi har, vad har vi, 25-30-tal ljudupptagningar. Väldigt varierad kvalitet såklart, men många är tillräckligt bra. För den som vill höra en riktigt bra, så vet jag att Kiki Bettan och Lotta-kanalen laddade ut Montreal 79 häromdagen, och den är ju definitivt värd att gå in och lyssna på. Komplett spelning i bra kvalitet och en bra spelning i allmänhet. Vi har rätt mycket filmer. Vi har dels då en komplett pro-shot ifrån Largo, eller Landover är det. Largo är ju bara stadsdelen. Landover den 8 juli. Däremot så, man filmar ju även första kvällen såklart, som aldrig har kommit ut, därför att Kiss valde att inte spara bandet. De spelar så högt så det blir ränder i bilden. Så det finns alltså inga versioner av någon Largo eller Landover utan ränder. För det är ljudmassan som gör detta. Däremot finns det en låt från första kvällen bevarad på ett inhouse-tape för Casablanca som ska visa upp Jeans nya flygeffekt. Och den låten, det finns några sekunder av den ute på nätet om man vill titta. Annars får man komma till Karlskrona så kan man få se den på annat håll, om vi säger så. Men vi har ju massa Super 8-filmer också. Väldigt varierad kvalitet återigen. Men väldigt trevligt. Vi har lite Huntington. Vad har vi mer? Vi har ifrån Fresno. Har vi en hygglig rulle. Chicago har vi 2 filmer. Det finns en hel hög med 8mm-filmer med synkat ljud. Många av dem kan ni se på en YouTube-kanal som heter Kiss 8mm Films. Och där har vi försökt synka ljudet så bra det går. Och sen har vi då nyhetsvärdet i denna turnén, vilket har gjort att vi har väldigt många fina tv-klipp. ABC News 2020 gjorde en jättebra rapport om Kiss-hypen i Cleveland med jäkligt fräcka live-klipp. Och rykten i alla år har sagt att de filmade ungefär 60 minuter med sin betakamera och att det bandet ska ha överlevt. För där i tv-rapporten så är det live-klipp från hela showen. Där är Black Diamonds trumset som åker upp och så vidare. Och introt på konserten. Men det, jag vet inte om det stämmer. Rykten säger att bandet har överlevt, men vem har startat ryktet? Ja, det vet vi inte. Så att det finns inga belägg för det, utan det finns förhoppningar. Det är det, så kan vi säga. Och sen har vi då alla de här korta. Det var jättemånga tv-kanaler som gjorde rapporter om att nu har Kiss kommit till byn. Så vi har ifrån New York, Madison Square Garden, har vi första låten helt pro-shot med en singelkamera i fotografen. Toppkvalitet på bilden. Massvis av Seattle, St. Louis vet jag man var i, och det finns fina tv-rapporter därifrån. Det är liksom en väl dokumenterad turné på ett sätt som 80-talet helt tappade sen. Plus att anledningen att vi då har kvar de här klippen, och att vi inte har några klipp, eller inte många klipp från 77-78, som också var rätt så väl dokumenterat, det är det här med att betaformatet plötsligt möjliggjorde ett sätt att bevara. Det, om vi tittar på andra band och så vidare, så är det i slutet av 78, någonstans där, när betan blir billigare och lättare att få tag i och börjar bli ett format att räkna med.
då är det då man börjar bevara tv-grejer. Speciellt i USA då, där beta är ett stort format. I Europa blev det ju inte så mycket. Så det är därför vi har så mycket Kiss från 79. Och hade Kiss kört live i USA 80, 81, 82, 83, 82 i alla fall, så hade vi ju säkert haft väldigt mycket mer grejer. Eller vi har ju faktiskt en hel del från Creatures, om man ska vara riktigt så krass. Så finns det en hel del bevarade intervjuer och tv-specialer därifrån. Men efter 83 sen, från Lyckade upp och framåt, så försvinner väl betan, eller så slutar man bara bevara, därför att sen har vi nästan ingenting. Och jag menar, även när Kiss spelade i Charlotte 1985, så kanske någon tv-kanal var där. Vi har ju foto på från Asylum-turnén där Paul blir intervjuad backstage och sånt. Och vi har ju en bootleg från Abilene i Texas 86 som filmar på när Paul blir intervjuad av en tv-kanal. Men vad har de blivit av? Johan Falk, som skrev Kiss i Sverige-boken, denna fantastiska bok, han var ju med om en sån nyhetsinslag. Han såg 5 spelningar på Asylum, och i minst en av städerna vet jag han har berättat för mig att han var med om en sån här tv-inslagsinspelning. Men det är inget som har kommit ut som finns bevarat. Det är möjligt att det finns, men då måste man ju då börja leta på tv-kanalerna om de finns kvar och så vidare. Ja, när man bor då på andra sidan bakvattnet så är det jäkligt svårt att få till stånd att få ut grejer, så är det bara. Men antalet ljudinspelningar, antalet filmer och antalet tv-klipp, det gör ju att... Och det har kommit på senare tid. Det är mycket det också. När jag då fick min första videolista efter att ha haft en annons i OK inne av Sven i Norrköping, så var där Kiss Tokyo 77 var då på videoband. Och Kiss Houston 77 var då på videoband. Och Largo 79 på videoband. Så jag köpte lite av honom. Det var väldigt dyrt, 3 kronor i minuten plus band och porto. Och band var dyra, porto var också dyrt. Speciellt när man var 12. Men han lät bandet gå. Jag beställde Tokyo och Houston och de fick jag. Men han lät det Houston-bandet gå eller någonting. Så jag fick en timme av Largo 79 också. Och det var första gången jag såg rörliga bilder på Dynasty-turnén. Förutom möjligen den här korta enminutsreklamen som visades på kvitt eller dubbelt. Men det här var ju en riktig konsert. Och det var ju länge det vi hade. Sen började då de här nyhetsrapporterna också dyka ut på 90-talet. ABC News 2020 i bra kvalitet och så. Innan hade de ju varit svartvita och hiskeliga. Men det är ju nu från 90-talet och framåt som Dynasty-turnén har börjat. Man har börjat förstå hur den såg ut och hur den användes och inte användes och så vidare. Så det är ju ingen som visste 1983 i Sverige hur Dynasty-turnén såg ut. Det var ju gissningar och felaktigheter i olika tidningar och sånt som byggde på detta. Jag minns att i den här serien Kiss Forever i tidningen OK, 4 tidningar OK i rad, hade man någon Kiss-special runt 87 någonting när de firade 15 år. Ja, någonstans där. Så Dynasty sålde så dåligt att den ledde till en enda icke-utsåld spelning på Madison Square Garden. Det var ju inte sant. De spelade 2 kvällar på Garden. Nu var de förvisso inte utsålda, mer än en av dem möjligen. Men, och de hade option på att spela en vecka. Så att i sak är det ju korrekt att det var inte lika bra som tidigare. Men det går ju inte att använda som fakta, för det stämde ju inte. De spelade 2 kvällar oavsett vilket. Men strunt i det. Det är ju be that as it may and I doubt that it was. Nu har jag hängt länge på denna punkten. Men som ni märker så finns det någonting som jag brinner för. Mer än annat så är det ju att när det finns inspelningar med Kiss. Och jag gör mitt bästa för att ta fram dem och släppa ut det jag kan till allmänheten. Ibland finns det förbehåll och då får vi bara acceptera det. Eller jag accepterar det, för det är jag som betalar för det. Och då tycker jag att jag har lite att säga till dem. 8 punkter in. Och nu får vi komma till de lite tyngre grejerna. Och det är det här som är också lite vattendelar, förutom hur fort låtarna går och så. Punkt nummer 9, så har jag hypen och spektaklet. För jag tycker det är en bra grej. Återigen, man kan inte gå in i någonting och tänka att jag ska göra det här lite halvdant. För då blir det inte bra. Kiss gick in i detta på våren 79 med att vi kommer göra vår bästa skiva. Det blev inte så. Vi kommer göra vår största turné. Det blev inte så. Men de gick in med den tanken. Och den måste man beundra. Jag förstår att det börjar bli tungt för dem när de helt plötsligt börjar prata om att vi måste ha en A-scen och en B-scen. Att när ni åker till Charlotte så får ni ha B-scenen när ni inte har lika mycket effekter och sånt. Jag antar att B-scenen, det är det som vi i Europa fick 1980.
För det är ju som en minivariant av Dynasty, och det var även det som blev Animalize-scenen i Europa 1984. Kiss vägrar ju ha en B-scen. Nej, det här är superkiss, vi kan inte ha någon B-scen. Ja, men ni ser ju nu, vi kan inte spela två konserter i varje stad som ni ville. Vi ställer in alla extra konserter och kör bara en enda konsert, och ändå säljer vi inte ut. Då måste vi dra in på någonting. Nej, vi kan inte dra in på någonting. Och det är ju det här tänket. Sen att det är ekonomiskt förödande och att det är omoget och ovuxet och så vidare. Det är det ju på många sätt. Men man får ändå försöka vara lite empatisk och tänka sig in i deras. De vill ju inte gå ut med att den stora Kiss är tillbaka, The Return of Kiss. Och så går man in och säger att jävla barband som de då tycker, fast det hade varit en större scenshow med de andra flesta band, ändå mäktar med. Men så går man in och ser någon som spelar i någon sporthall och så är det en lampa som blinkar var sjunde minut liksom. Så man måste förstå det, och jag respekterar och uppskattar den här tanken kring spektaklet, att det skulle varit kringresande tivoli på i varje stad och hypen kring det. För Press Office gjorde ju verkligen ett fruktansvärt bra jobb, eftersom de fick så mycket coverage på tv, nationell tv och lokal tv, och de fick så mycket rätt så bra press, för det var ju inte Creatures, det var ju inte satanister och sånt här, det fanns ju inte, utan här var bara Kiss i stan och de åldrande människorna som sitter i nyhetskanalerna var, ja, det där såg ut och gå fort, eller det där exploderade minsann, ja, det var inte som på Rock Olgas tid, inte. Men det var inte så dömande. Det var alltid någon, såklart. Alltid någon som ska ställa till det. Men på det hela taget var det en positiv turné, trots att det då inte gick så bra. Och sen var det ju väldigt roligt att berätta hur dåligt det gick. Speciellt i vissa delar av USA och även delar av Europa. Men väldigt roligt att peka på att, vad var det, rubriken i Göteborg i 80 när de tog en bild från Gröna Lund i tidningen Arbetet. Bottenkiss och sådär. Det var ju väldigt roligt att skriva eftersom. Så att det måste ha min punkt 9, hypen och spektaklet. Och det här är ju sånt, det här måste vi ju prata om. Ni kommer väl till Trollhättan, hoppas jag, allihopa den 16-17 september och tittar på rock'n'roll. Jäklar vad Henrik har satt ihop ett program som heter Duga. Jag hoppas att ni kommer dit, ni kommer få se lite film som ingen har sett för och sådär. Och det ska bli jätteroligt att träffa allihopa, och det ska bli jätteroligt att prata lite för er och vad vi nu ska hitta på. Men jag hoppas även att det ges, att vi får möjlighet att om någon vill snacka lite, för jag tycker om att få lite nya infall. Det var därför jag försökte hitta då 10 punkter på Dynasty-turnén som jag gillar, därför att det är ett annat sätt att tänka än att man bara tänker, är det den sämsta turnén med originalsättningen? För även om det är det, så måste det finnas bra grejer, och det finns det ju. Och ni får gärna komma fram och prata och sådär, och det vet jag att det är många som gärna gör, och det tycker jag är jätteroligt. Inte när jag står på scenen bara, det kan bli lite enahanda. Men kom gärna fram och diskutera, för att vi snackar, vi hittar en lösning om ni har ett problem, och har ni inget problem så skapar vi ett. Eller, det blev fel. Jaja, vi lämnar det där hem, återigen. Punkt nummer 9, hypen och spektaklet. Då har vi en punkt kvar, och den blir lite personlig. På ett annat sätt. För jag har skrivit punkt 10. Drömmen. För det var ju det detta var också. Bortom hypen och spektaklet. Och bortom låtarnas hastighet. Och bortom scenbygget och Ace självsäkerhet. Och sololåtarna. Allt det. Det som fanns kvar fortfarande. Det var ju drömmen. De hade ju nått dit de ville. Popularitetsmässigt. Och ville då ännu längre upp. Och kanske, då tittar vi tillbaka idag, vi tittar tillbaka 37 år, Jesus, och ser att de skulle gjort annorlunda. Ja, det är jäkligt lätt för oss att säga, vi sitter här i en dålig trea i Karlskrona, nej, 4 är det faktiskt, och tänker till. Men här var 4 människor som bara 5 år tidigare, liksom bara precis började nudda på The Great Smell of Stardom, och bara 7 år tidigare inte existerade. Sommaren 72 fanns inte detta bandet. Så drömmen
är nog det största av allt. Och det är det enda som kan göra mig lite ledsen, samtidigt som jag tycker att det är en bra punkt. För att det blev ju så fel. Det här som skulle vara det största de hade gjort någonsin blev istället svansången för originalbandet. Och nu är det inget jag har ett problem med, eftersom det lade grunden till allt som jag älskar med Eric Carr på trummor och Music from the Elder och den osminkade perioden. Det är ju det jag är uppvuxen med. Jag är inte uppvuxen med 70-talet. För mig var det bara en myt och en legend och dåliga videoband. Men för Kiss var det ju verklighet. För bandmedlemmarna var det liksom vardag, att nu är vi störst och vi vill bli ännu större. Och den drömmen har jag en otrolig respekt för. Att den kan förblinda. Att man kan använda sig av sin egen karriär och hur det har gått och tänka, det går lite till. För det är nog inte lika lätt att stå på toppen av berget och tänka, nu kan det bara gå ner för. Utan då är det nog lite sådär, är det någon som har en stege? Så därför har jag tycker det är en bra grej, drömmen. För hade de inte haft drömmen 1972, så hade de inte kunnat splittras 1979. Hade de inte haft drömmen 1974, så hade de inte spelat in Alive 1975. Och därför är drömmen, det är ju den som är kvar. Det är den vi ser på scenen i Largo 79. Oavsett att Peter Ray är dålig denna kväll. Och oavsett att bandet verkar lite ofokuserat och att många grejer inte går deras väg. De vet om att vi säljer inte så bra och skivan har inte alls så bra och så vidare. Oavsett det, så står de där. Oavsett det så lever de fortfarande ut drömmen från sommaren 72 eller hösten 72. Och det kan man inte ta ifrån dem. Det kan inte någonting förändra. Det är inte ens min backspegelsblick här 37 år senare kan förändra vad de gjorde då. Och hade jag fått tillfälle, om jag någon gång får tillfälle att sitta ner och prata med Paul, Gene, Peter eller Ace i ett litet, inte ett intervjusammanhang på det sättet, utan ett sätt där jag kan få prata med dem på riktigt, då skulle jag vilja säga det till dem, att när ni fortfarande ställde er på scenen, oavsett om det var på någon liten county community theater i Berkeley i februari 84, eller om det var på en county community theater 74, när ni gjorde det, när ni följde den drömmen, så la ni grunden för att jag skulle följa mina. Och någonstans där har vi Dynasty-turnén i all sin prakt. Oavsett vad som hände, oavsett hur vi ser på det i backspegeln, oavsett vad man kunde gjort annorlunda, så gjorde man det. Och det är kanske därför jag sitter och poddar nu. Jag blev ingen rockstjärna som jag trodde när jag gick i gymnasiet och så vidare, utan jag blev något annat. Och jag är rätt nöjd med det. Jag är glad för den jag är. Och jag högaktar alla som lever ut sina drömmar. Och jag tycker synd om de som inte vågar leva ut sina. Jag hade 8 bra förebilder till att leva ut mina drömmar. Och det kanske man skulle önska att alla människor hade. Tack för att ni har lyssnat idag. Det blev lite personligt här på slutet, känner jag. Hoppas att det inte avskräcker någon från att lyssna i framtiden. Jag brukar vara roligare, men det här... Är det något man brinner för, så ska man ju prata varmt om det. 10 punkter, varför Dynasty-turnén var bra. Jag hoppas verkligen att vi ses i Trollhättan. För detta året så kommer Henriks evenemang att knäcka allting. 16 och 17 september. Ta hand om er tills dess och kör försiktigt, eller åk. När ni åker. Krama varandra i trafiken. Adjö.